Hjärtligt välkommen med i Sundom TVs sändning nu direkt från studion här i Sundom. Söndagen den 7/5. Det blir bra kväll ikväll. Vi har igen levande musik här i studion. Vi har lånat lite program av Malax TV. Vi ska träffa lite människor och prata med dem i soffan också senare ikväll. Och till och med har vi en minitraktor med ikväll. Ja, mycket ikväll som sagt. Men nu till vad som är aktuellt denna 7/5 då 1995, ni kanske minns det här. Finland vann första gången ishockey-VM just denna dag 1995. Det var länge sedan. Sundom Martaförening RF har träff i prästgården 15/5, det är måndag om en vecka, klockan 18. Vi har lotteri med plantor och handarbetar. Välkomna med. Det var Sundom Martaförening 15/5 i prästgården klockan 18. Och sen har vi pensionärshemmet Hemgården som har en ledig bostad här i Sundom. Ett rum och litet kök med WC och dusch. Och i hyran ingår värmevatten, el och kabel-tv. Hyran är 391 euro i månaden. Person med liten pension har möjlighet att söka bostadsbidrag. Inga husdjur, så tyvärr katten kan inte komma med och hunden slipper inte till den himlen. Ring disponent Sederholm för närmare upplysningar efter. Efter sändningen hittar du kontaktuppgifterna i bildslingan. Och sen vill vi påminna om att Sundom TV gärna vill ha respons på våra sändningar, på våra program. Och att vi lottar ut ett kaffepaket vid varje direktsändning bland med alla som har svarat. Och ibland så får vi flera som hamnar och lotta. Och ibland, det har till och med hänt att vi har fått bara ett svar som man har fått kaffepaket bara genom att svara. Gå in på sundomtv.fi under respons på nätet så har du din chans att få lite kaffe. Alla vet ju vad kaffe kostar i dessa dagar. Så mycket om aktuellt. Nu har vi live musik här i studion. Det är Tine Sylvester. Hon ska börja med en dansk vårlåt. Men nu kommer hon och jubelen är stor. Nu är det allt att få och vi glæder oss för det. Vi vet att allt blir lyst och grøn och fullt av poesi. Och vinter gæver krokus och vi håller vokser upp. Vi føler for oss kribler i sjæl. Anemoner myldrer frem. De står der som et tæppe i en skovguds stille hjem. Ja, nu går frøken forår over marken gennem lund. Og dyr og blomster vågner efter vinterens blund. Kære frøken vår, tak fordi du spår om en sommertid med strand og skov og sol. Nu med sang og spil vi dig prise vil. Fryde toner, lyde skal fra pol til pol. Nu er det atter forår, og vi glæder os fordi vi ved, at der bliver lyst og grønt og fuld af poesi. Og vinter gækker krokus, og vi huller vokser op. Vi føler for os kribleri i sjæl og i krop. I bøgeskovens bundvild, anemoner myldrer frem. De
de står där som ett täppe i en skog fullstille hjem. Ja, nu går frøken for over mark og gennem lund, og dyr og blomster vågner efter vinterens blund. Åh, du skønne forstid, vi hilser dig. Flapp, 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 flapp. Flapp, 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 flapp. Tack. Publikens ljuvliga applåder. Jo. Hej Tine. God dag, min vän Anton. Välkommen med i Sundom TVs direktsändning. Tack så mycket. Vad fick vi höra här? Nu fick vi nämligen höra en låt som heter Forsang, alltså vårsång. Mm. Och den är skriven av en pianist som antingen är mycket gammal eller inte lever mer. Jag har tyvärr tappat kontakten med honom. Han var en jättefin jazzpianist som var han spelade väldigt ofta för Danmarks Radios flickkör som jag ju var medlem av. Och sen när jag blev lite äldre och började spela och började gå sån här solo så nappade jag några av alla de låtar som vi har sjungit där. Vi sjöng ju annars mest sån här sakralt och en massa sån här klassiska och i kyrkor och sån här. Men den här slags sjöng vi också. Den här lilla låt har följt med mig hela mitt liv nästan. Och jag tycker den är fin. Det är nog många, många år sedan jag har sjungit den. Men jag kom nu bara på att eftersom det är vår nu och det är en sån här koncert som handlar om hopp och något som växer och blir fint och framåt, så har jag tänkt att jag ska ha den också på den här koncert som är orsaken till att jag är här idag, för vi skulle prata lite om den. Mm. Jag måste passa på att fråga. Vi träffas ju, eller vi ser ju varandra rätt ofta, så där, men jag har aldrig kommit på att fråga dig, hur din liksom musikaliska bakgrund började? Den började när jag var säkert alltså från jag var 0 år. Mamma sjöng när jag var inne i hennes mage. Och pappa och mamma sjöng mycket bara sånt där för det var trevligt. Och så tog det riktigt fart när jag var ungefär 4 år och min syster Lulu var 2,5 år eller där vi var yngre. För så gick mamma med sån där öppen barnvagn med Lulu i och så gick jag vid sidan av och höll på styret. Och så gick vi från lägenheten mitt i Köpenhamn och så den där kilometer upp till parken. Frederiksberg have. Mm-hmm. Och så sjöng mamma barnsånger för oss som vi lärde. Och så sjöng mamma annan stämme. Och så sa vi nog ganska snabbt att mamma, du ska sjunga första stämma. Och så började vi improvisera. Och på den vägen blev det att vi har liksom improviserat och sjungit hela vårt liv. Och ganska snabbt kom vi ju med i allt möjligt. Redan som 28-åriga har vi ju varit på scenen och sjungit och den slags. Så. Ja. Och en gitarr klarar du av att hantera också. Tack Anton, det var verkligen en komplimang. Jag har spelat gitarr sedan jag var 12 år. Och eftersom jag åtminstone här på TV idag är en dam så vill jag inte säga precis hur många år jag då har spelat. Men jag kan säga att jag har stort sett spelat ungefär nästan lika dåligt hela tiden. Jag är ju inte instrumentalist. Jag spelar olika instrument. Med det syftet att kompa mig själv. För jag inte alltid har råd att ha musiker med. Jag har inte alltid tillgång till musiker. Och det är ju också helt trevligt att liksom ha bruksgitarr och ha brukspiano. Så jag kan göra en fin och vacker och mer sån här elegant solokonsert. När det behövs. Men tack för komplimangen. Och jag är mycket glad för min gitarr. Hon heter Inger. Inger? Ja. Jag har också en sexsträng gitarr, hon heter Ellen. Mm. Men hon är mera med nere i min mottagning. För det där är ingen vanlig gitarr? Utan... Nej, det är ju innovation gitarr. För jag har ju spelat i så mycket country så jag har ju både den sexsträngda och den tolvsträngda. Det är nog riktig ovation. Vad är skillnaden mellan en sexsträng och en tolvsträng gitarr? Att den sexsträngaren är lite lättare att spela på. Men det ger en helt annan feeling i uttrycket av låtarna.
Och dessutom så är det ju klart att ska man spela mycket mer av sådana här fina singeltoner som jag inte alls kan, så är det ju absolut mycket, mycket bättre med en sexsträngd. Men jag har nog egentligen mest använt den här tolvsträngd sen jag köpte den, som också är jättemånga år sedan. Den gången jag hade ett countryband. Det var helt tillbaka i Danmark när jag hade countryband, att jag köpte de här två gitarrer. Så. Man brukar ju säga att det är bra att ha många strängar på sin lyra. Ja, det är ju det. Nu har jag säkert förhoppningsvis också på lyran, men i alla fall så har jag massor att hålla styr på här på gitarren. Och emellanåt så protesterar hon lite och så säger det. Men att de flesta musiker jag någonsin har spelat med, de brukar och kalla henne för staketet. Stakan. Yes. Men du, sånger om hopp. Ja. Det är det vi ska prata om. Ja. Berätta, vad är på gång? Nu är det på gång att en god bekant och kompis till mig som heter Dan Andersson, som är en väldigt bra kantor. Han och jag, vi ska göra en konsert tillsammans i Sundom kyrka på onsdag 24.5 klockan 19. Och den konsert heter Sånger om hopp. Så. Den har vi, alltså jag har egentligen i många, många år har jag tänkt att jag ska göra en tacksamhetskonsert. Så egentligen är det här en tacksamhetskonsert. Och så tyckte jag det lät jätteklumpigt, tacksamhetskonsert. Så därför så hittar jag på, men den ska heta Sånger om hopp. Fordi att det är så mycket som är väldigt sorgligt nu för tiden med krig och sånt här. Så därför heter nu konserten det, och vi har också många låtar om hopp. Alltså det är det stora tema i hela konserten, det är om hopp. Så därför var det relevant att den heter det. Och så är det ju också så att det kostar ju ingenting att komma och lyssna alls. Och den som vill så får ge frivillig bidrag, och det går oavkortat då till Ukraina-krigets offra. Oberoende vilken nationalitet det är. Det är människor som har kommit illa ut på grund av Ukraina-kriget. Och det går då i det här fallet då via kyrkans ulandshjälp. Fint. Ja, det är nog jättebra att få liksom tillfälle att dra sitt strå till stacken på det sättet. Så. Du var ju också initiativtagare till den här Ukraina-konserten som ordnades vid Sundom UF. Ja, jag var det. Ja. Det var en stor glädje att få göra den, och det var helt fantastiskt. Det kom ju jättemånga pengar in. Att Sundombor och också andra från längre bort slutade helt fantastiskt upp om konserten. Och vi hade ett jättebra team. Och du och Niklas Falk så var ju helt fantastisk på tekniken. Och jag hade alla de goda, duktiga kompisar med mig från Sundom. De här duktiga, andra duktiga sångare. Så. Det var jättelyckor. Det var supertacksamt. Så nu minst en gång om året så tycker jag man kan göra något sånt här. Nu har jag efterhand nått en sån ålder så att nu tycker jag att det är liksom passligt att jag bjuder lite till efterhand mera. Är du också initiativtagare för den här konserten, eller planerar den här tillsammans med någon annan? Nej, det är helt mitt eget initiativ. Jag sa nu bara med Malin. Med Malin och just Dan förra året kan vi göra en sån här konsert, och det tyckte de var en bra idé. Och det här blir nu helt akustiskt då, att ja, Dan ackompanjerar dig. Ja, alltså vi ska springa runt som jätta i kyrkan, men att det är en sån här låtordningsfull, så det blir aldrig någon paus. Det blir inte något sån här att man ska sitta och vänta, oj vad händer. Att det kommer nu till att bli en dynamisk helhet. Men det blir så det mesta, så är vi framför altaren. Dan spelar piano och jag sjunger, och så emellanåt så spelar jag gitarr och sjunger. Dan spelar också själv. Dels ett verk han själv har gjort som heter When the War is Over. Och
Jag pratade med honom om den senaste vi övade. Och han sa att, jag sa, ja, har du skrivit den nu med det här kriget? Så sa han, nej, jag har skrivit den för länge sedan. Men så kom vi ju överens om att den är väldigt aktuell nu också, When the War is Over. Och han spelade den för mig, den är jättevacker. Så kommer det nog ett annat solostycke han spelar, som är Scarlatti. Och så han lovar också upp på läktaren att göra en orgelimprovisation. Och jag kommer faktiskt också att sjunga en låt med orgel. Alltså där Dan kom på mig på orgel, och det är en superotippad låt, men jag kan ju gott avslöja vad det är för en låt i alla fall. Det är nämligen I Will Always Love You med orgel. Och det tror jag inte någon som har hört för. Inte hade vi hört det heller, men det blir ganska intressant. Precis. Du har följt upp att gå från altaret upp till Jo, det är ju långt. Så jag har skrivit på den där lapp långt förspel. Jag kommer dit och är alldeles anför. Så nej, vi ska fixa det där också. Du får ropa nerifrån, ta introt en gång till, jag kommer strax. Jo, kommer snart. Ja, det ska jag göra. Mm. Ja, så det ska nog bli spännande, och jag hoppas naturligtvis att många har lust och tid att söka sig till kyrkan. Det är ju en onsdagskväll klockan 19, och konserten tar inte nog mycket mer än en timme. En timme cirka. Att, ja, ungefär, längre vill man inte sitta, och det ska vara njutbart och underbart och kort, som det är någon kloka horen som har sjungt om för. Mm. Kommer publiken också att få sjunga några allsånger? Alltså faktiskt för en gångs skull så kommer de inte att få sjunga några allsånger, för vi kommer överens senast där vi övade med Dan. Jag sa, men vad tycker du, ska vi ta en allsång eller vad? Nej, egentligen inte. Nej, nu håller vi det här som en konsert. Och jag har inte så stor skillnad, och jag menar, vi har ju alltid, både Dan och jag har ju jättemycket liksom som att avleverera, så att vi har nu valt att ta den helt straight som en konsert, och just därför att den ska hållas ganska kort, så man inte hinner att få ont någonstans när man sitter och skruvar och säger som det. Så. Precis. Det var trevligt. Ja, det ska vi hoppas. Hoppas det också kommer mycket folk. Jo, och så har jag ju förstått på det hela att om ni bara har manskap, så är ni snälla och kommer och bandar det hela så det kan sändas efteråt. Så det ska ju bli spännande att se om ni fixar folk. Ja. Men jag vet i alla fall någon som har lovat att komma. Så. Jo, det kan vi ju också, det kan vi ju egentligen bara, nu kommer jag bara på det, att överhuvudtaget, det kan jag är ju inte med i Sundom TV, annat än just nu är jag ju med, men inte med. Men att jag förstår ju att ni söker också nytt folk, så alla som hör det här och har lust att komma med och ge en hjälpande hand, så får jag ju jättegärna höra av er just till den nya ordförande Anton Plogman. Så. Ja, det är ju helt spännande att vara med och filma musikkonserter där man både får vara med och se hur man förverkligar både ljud och bild. Ja, absolut. Är det någonting mer du skulle vilja spela för oss här? Jo, innan vi, det vill småningom... jag egentligen gärna. Jag vill gärna spela in till, men ska jag egentligen bara sitta där nu då? Nu hörs det väl lika bra, eller är det bättre att, nej, vi tar nu den här. Ja, men du får nog sitta, jag kan hjälpa dig lite med mikrofonen där. Ska vi... Om du känner att du vill. Nej, jag kan nu stiga upp. Ja. Nu är jag gammal, men inte så gammal så inte jag kan stiga upp. Nej, publiken här sätter tummarna upp också så. Ja, vi ska tro att det ska gå på något konstigt vänster. Jag ska göra lite teknik här emellan. Låten som jag vill sjunga nu så är också en låt jag kommer att sjunga i kyrkan den 24/5 på konserten Sånger om hopp. Och det är Ole Jakobsson och Roger Wingren, klassiker nästan, som heter Aftonens sång.
sången allvarligt lågmäld. Jag står ensam på aftonstranden när natten kommer. Nu kom mitt hav till vila en stund. Nu kom mitt hav till vila en stund. Aldrig för har havets ton varit så enkel. Aldrig för har havets ton varit så klar, så som ett avsked, som ett ska du ha, Tine. Tack, tack. Vi ska här riktigt just avrunda, men ska vi summera ihop lite? Det är sånger om hopp som gäller. Det här ordnas i Sundav kyrka. Onsdagen är 24:05 klockan 19:00. Du står för sången. Dan Andersson spelar piano och orgel. Det är fritt inträde. Och den, om man vill får man donera en frivillig avgift för offren i Ukraina-kriget via kyrkans utlandshjälp. Och Vasa svenska församling är också med på ett hörn. Alltså det var nog bättre kunde detta inte summeras. Man skulle tro du var född framför en kamera. Det var jättebra. Åh, nämen, man får tacka. Verkligen. Men du är så ung så du kan ha så mycket hjärnan på en gång. Så gratis till det. Men i alla fall, tusen tack för att jag fick komma hit. Det var jättetrevligt som vanligt att medverka i er sändning. Och jag önskar er också all lycka till vidare och fram. Och vi ses och hörs förr eller senare igen. Ja, tack Tine för att tack du kom och stort lycka till med konsert. Tack. Ja, tack Tine, det var vackert. Och tack också för att du pushar för att vi behöver flera människor med i teamet här runt Sundom TV. Det är inte tekniskt svårt att rikta en kamera och hålla i den, hålla i en pinne som riktar kameran. Och det är just sådana som vi behöver ibland. Eller sådana som inte kan någonting om teknik men bara sitta här och pratar. Det kräver förstås en speciell sort av tok i det också. Som nästa ska vi gå till en annan speciell sort av toki. Det är alltså Malax TV som har producerat ett program om Sverigeemigranten Maria Ohlin. Och vi har fått låna det programmet. Nu ska vi bekanta oss med hur det är att emigrera. Mölle, och igen har jag nu träffat Maria. Du kommer inte från Målby, men varifrån kommer du? Jag är uppvuxen i Sundom, så att där har jag bott
bott. Jag har flyttat runt lite, både i Vasa och i Solv och sen i Sundom. Men det är Sundom som jag säger att jag är ifrån. Men sen köpte mamma och pappa sommarstuga här i Molpe för x antal år sedan. Det är nog ganska, min dotter som är 18 idag var väldigt liten. Så att vi har nog de senaste 15 åren i alla fall tillbringat somrarna här i Molpe. Så det känns som att på sommaren är man i Molpe. Mm. Så Molpe för Tugnet och så hej liksom sommar i? Det är sommaren. Vi brukar åka hit någon gång på vintern och titta till. Men det är så kallt här och den här stugan är inte jättebra isolerad. Den är nog vinterbonad men man får nog elda ett dygn innan man riktigt kan vara här. Så att sommaren för mig är nog Molpe då. Mm. Men egentligen så bor du på ett annat ställe. Du bor inte ens här i Finland. Kan du berätta var du bor? Jag bor i Åkersberga som är ungefär 3 mil blir det, norr om Stockholm. Eller väst, ute i skärgården. Många vet var Vaxholm ligger. Och Åkersberga är som nästgårds Vaxholm, lite norr om Vaxholm. Mm. Så där har jag bott i 11 år nu. Mm. Hur kommer det sig att du kom till Stockholm? Jag pluggade till närvårdare. Och min dröm var att jobba på akutsjukhus. Och då studerade du i Finland? Då studerade jag i Finland på Vasa, Svenska hälsovårdsläroanstalt. Och min dröm var att jobba inom akutvården. Men min finska var ju ganska bristfällig. Så jag visste ju från början att jag kommer ju inte klara det i Vasa. Så att min plan var ganska solklar att jag skulle åka till Stockholm. Så att jag blev klar i december och åkte i januari 98 till Stockholm. Och började först på ett Stora Sköndals sjukhem ett år där innan jag gick över till Huddinge sjukhus och akutenheten där. Där jobbade 3 år som undersköterska och sen fick jag möjlighet att få betald utbildning. Så då pluggade jag till sjuksköterska på Karolinska. Och sen fick jag barn i samma veva så att efter 3 år på akutkliniken på Huddinge så gick jag över till lungkliniken på Karolinska Solna. För att då var det en dagtjänst, för då var det så jobbigt med alla kvällar och helger och nätter och sånt. Men planen var hela tiden att gå tillbaka till akuten sen. Men nu är hon 18 och jag är kvar på Karolinska lungonkologiskt centrum. Men jag pluggade då till specialistsjuksköterska i onkologi. Och sen har jag nu sen 5 år varit chef för enheterna där. Både i Huddinge och Solna. Var planen då du flyttat till Sverige att du skulle vara där också? Som nu sedan 98? Eller var det bara att testa på? Jag hade nog ingen klar plan. Planen var nog mer att kanske åka ut, Läkare utan gränser, som missionär. Jag har många i min släkt som är missionärer. Så det var lite mer sånt. Det är myggigt här. Så det var lite mer sånt som jag tänkte. Så jag hade ingen så här stakad plan. Men finskan var ju ett hinder. Sen har jag tänkt så här, ja, men någon gång ska jag komma tillbaka och öppna ett hospice här. För det finns inte och då kan det vara svenskspråket och så. Men än så länge är jag kvar i Stockholm. Sen har jag öppnat en te-firma i Finland. Så jag har en liten anknytning hit. Det gjorde jag för 2 år sedan. Så jag importerar ekologiska teer och säljer. Mm. Bara. Och det gjorde jag nog för att jag ville ha någon anknytning till Finland. Så tänkte jag, men om jag har en egen liten firma, då kan jag pyssla med den. Så det är väl så då. Men då du far hem, vart far du då? Då far jag, om det är sommar så är det Molpe. Och är det vinter så är det Sundom. Då får jag hem. Mm. Så att under pandemin så var det ju ganska jobbigt. Och jag minns att jag spelade den här finlandssvenska sången som Kommer du till julen, kommer du då hem, kommer inte ihåg vad hon heter nu. Och tyckte det var så jobbigt. Så då var jag inte hemma på ett år. Mest på grund av jobbet också, jag jobbade dygnet runt med covid. Så att det gick inte, och sen var det stopp, vi kom ju inte hem. Nej, så att nu är ju Finland hemma och det känns nästan som att man är mer finlandssvensk när man är i Sverige än när man är här. För att man värnar mer om Finland när man inte är hemma, känns det som. Tar du ge i sondom, säger du då att du får hem till du får till Stockholm? Då? Ja, men då får jag hem. Så jag brukar tänka att jag alltid är borta. Så
Så det är lite jobbigt. Jag är aldrig hemma för jag ska alltid åka hem. Mm. Så att ja, jag åker hem till Åkersberga och sen hem till Molpe. Mm. Vad skulle du säga är för skillnad på en österbottning och en stockholmare? Alltså, det är ju, om jag brukar tänka på det, de jag umgås med i Stockholm, de som är allra närmast, det är en från Österbotten och en från Norrland. Så att jag tror att vi, det är mer ärlighet i österbottningar. Det är en alltså det är lätt, det är enklare, mer genuint så. För att de jag umgås med, vi kan träffas och fika, vi kan ta med vår stickning, sätta oss och sticka någonstans. Det är som inte så konstlat. Vi kan ringa, vad gör du nu? Och så träffas vi. I Stockholm är det mer så här, man bjuds på fest om 2 veckor eller middag. Och det är uppstyrt och det är, alltså det är mycket, det är lättare på något sätt. Finns det någonting du uppskattar när du kommer till Österbotten? Lugnet. Jag har ett ganska hektiskt jobb. Jag uppskattar Åkersberga för det påminner lite om Österbotten. Det är ju också finsk minoritet där, så det är mycket, mycket finländare som bor i Åkersberga. Så man har rätt, om man vill, att få all samhällsundervisning, alltså allting på finska. Men det har ju inte jag så stor nytta av då. Men så att det är nog lugnet, det är ett annat tempo. Det är inga avstånd. Alltså jag kör till Solna 34 kilometer och till Huddinge 68 kilometer en väg när jag åker till jobbet. Här så, och det är köer och det är stress. Så jag tycker nog att det är ett lugnt. Lugnt och ja. Sen är det väl det att jag har ju ledigt ofta när jag är hemma. Så att det har ju inte när jag är i Stockholm. Varför är det viktigt med en österbottnisk förening i Stockholm? Alltså jag tycker att det är viktigt för att man får en samhörighet. Jag kommer ihåg när jag var ung och hälsade på min faster som var missionär i Thailand. Så hade de föreningar, svenska föreningar och sånt för dem. Och då tänkte jag, det var ju konstigt. Men jag har ju förstått det nu att det är väldigt viktigt. Alltså man är ju ändå, man bor ju utomlands, fastän Sverige är ganska nära, så är man ju inte riktigt hemma så. Och då är föreningen en bra. Det är saker som inte andra förstår, som vi förstår. När vi saknar malaxlimpan eller någonting så förstår ju inte någon annan det. Tillbaks till ditt jobb då. Du har ju satsat allt på karriären inom sjukvården när du är i Stockholm ända sedan du kom till ID 98. Men, och som du nämnde att det har varit hektiskt under coronan, eller covid. Kan du nämna mer ingående vad som ni har gjort och hur det har sett ut under covid? Alltså vi ställde ju om, jag jobbar ju då med lungcancer, så att jag är chef för 2 enheter på lungonkologiskt centrum på Karolinska. Så att vi har ju all utredning och behandling av lungcancer i hela Stockholm. Men då nästan över en dag när det blev covid så fick jag ju då titta vilka patienter eller personal hade intensivvårdsutbildning på något slag och så fick jag flytta alla dem till intensiven. Jag fick snabbutbilda andra som var intresserade och gå över till intensiven. Jag fick plötsligt, från att ha 2 enheter så fick jag ha nästan hela sjukhuset. Så vi hade möten varje dag med sjukhusledningen och timme för timme planerade vården. Och då plötsligt hade jag anställda på hela sjukhuset, både Huddinge och Solna, som då från att ha jobbat med lungcancer skulle gå över till intensiven och jobba där med patienter som var jättesjuka, som dog. Ta hand om dem och det traumat och hålla ihop. Samtidigt så skulle inte cancervården släpa efter. Så att vi drev ju hela lungcancervården i samma takt, men jag flyttade över jättemycket personal. Så det var jättemycket möten, jättemycket personalvård, bara
vi hade, när det var som värst så hade vi möten varannan timme. För att läget var så allvarligt. Nu har vi bara möten en gång i veckan angående covid. Men vi öppnar och stänger avdelningar hela tiden beroende på läget. Och jag får flytta fortfarande lite folk sådär. Så att det har varit jättetufft för personalen. På vilket sätt ser du här resultatet idag? Av att det har varit jättetufft för dina anställda? Alltså jag ser det att de är väldigt trötta. De orkar inte riktigt som förut. Och nu här i våras så har 6 sjuksköterskor upp sig på en gång på samma vecka. Av olika anledningar. När jag kom till lungcancer, när jag var borta och forskade ett år, så kom jag tillbaka som chef. Och då fick jag som anställda nästan 11-12 sjuksköterskor på en gång. För det var en kris. Sen har jag byggt upp hela enheten. Och nu blev det igen 6 stycken sa upp sig. Och jag bara kände, shit, hur ska det gå i höst? Det är jättesvårt att rekrytera. Jättesvårt. Trots att det är dagtid, måndag till fredag, så har det varit tufft. Nu är vi snart i hamn. Det fattas några. Men det är tufft. För jag kan inte stoppa lungcancerutredningarna. Vi har ju, i Sverige finns det någonting som heter SVF. Så att när en remiss kommer in till oss så ska den bedömas inom en dag. Och patienterna ska in inom 5. Annars får vi böta. Så att jag kan inte säga att jag har personalbrist. Utan det är bara att lösa. Och då löser jag det genom att sätta dit mig själv då, där det fattas. För jag har jobbat på bronkoskopin som kontaktsjuksköterska på avdelningen. Jag kan ju allihopa. Så att, och det är inte bra i längden. Så. Att sätta sig själv som vikarie överallt. Mm. Ja, så du hoppar in om det har behövt. Jag hoppar in. Jag jobbar jättemycket kliniskt. Vi har en telefonlinje in till oss som heter TeleQ, och det kommer in ungefär 100 samtal om dagen av patienter. Och jag tar så fort en minut över så tar jag några samtal så där för att avlasta personalen. Har du någon kontakt med Finland och Finlands sjukvård under covid? Inte jättemycket så. Däremot har vi ju ganska många finska patienter så att... Det blir automatiskt kontakt, men det är mest för att vi har gemensamma patienter. Till exempel boende i Sverige som får lungcancer, och så åker de hem på semester och så blir de sjuka och blir inlagda i Vasa eller någon annanstans. Så hjälper vi till med transporter hem och sånt. Men vi har ingen sådär, Åland lite grann också, men inte, nej. Däremot hade vi ju en läkare som jobbade hos oss, Heidi Andersen, en period. Nu är min telefon någonstans som piper. Ja, så då jobbade hon varannan vecka i Vasa, varannan vecka hos mig på Karolinska. Så då rapporterade hon ganska mycket sådär. Men inte så mycket som man skulle vilja. Mm. Nu tänker jag också som på coronavården och så. Ni har inte... På det viset hade något samarbete med Finland sådär. Åbo hjälpte ju till, vet jag, när det var som värst så erbjöd ju de sig platser i Åbo. Att vi kunde flyga över intensivvårdspatienter. Men jag var ju inte involverad i det. Så att nej. Nu är det ju mer att vi tar ju hem Ukraina-patienter. Så att det har jag varit lite mer involverad i. Så att vi tog 5 stycken nu, cancerpatienter och... har tagit några lungcancerpatienter också. Och då har jämställts de, så de har rätt till all sjukvård som svenskar har. Mm. Så det har jag väl varit mer involverad i lite grann då. Och se till att de kommer in i systemet. Och få journaler från Ukraina är inte lättaste. Så, ja. Vad är det som gör att du börjar jobba med alltså inom sjukvården överhuvudtaget? Alltså jag har alltid vetat att jag ska bli sjuksköterska. Så att det har varit ganska självklart. Men det var ju mer att jag skulle jobba ambulansen, helikoptern. Ja, det var aldrig... Att jag skulle bli chef skulle jag aldrig bli. Nej, jag skulle vara ute på där det hände något. Men sen så märkte jag ju att... Alltså på Karolinska har man jättestora möjligheter att få påverka. Så jag märkte ju att om jag blir chef... Så har jag stora möjligheter att få bygga upp min verksamhet själv. Och det hade jag aldrig fått i Finland. Jag har jättestora friheter. Så då
kom jag ju på att det är mycket bättre att vara chef. För då kan jag också bestämma hur jag vill ha det. Så. Och det jag vill kanske, alltså skillnaden mellan mig och mina svenska kollegor är ju att jag är ganska mer rak. När jag kom till sjukvården så förstod jag inte mina chefer. För det var hela tiden de frågade vad jag tyckte, vad jag tänkte och hur tycker du att du gjorde det här. Jag fattade ingenting. Jag ville ju att de skulle bara berätta vad jag skulle göra, så gör jag det. Och jag är väl lite, jag försöker lära mig, men jag är väl lite mer rak på sak. Jag har väldigt anställt väldigt många finlandssvenskar. Då förstår vi varandra. Ja. Varför just finlandssvenska? Alltså jag har ju många anställda, men det har blivit så. De har sökt och några jobbade redan när jag började där. Och sen har de sökt och då har jag tagit in dem. Det är också, vi förstår ju varandra ganska bra. Och att ha en finlandssvensk sjuksköterska, det säger ju läkarna också. De är trogna, trofasta, plikttrogna. De gör ju sitt jobb. Det är inte så mycket tjafs, utan de ställer upp. Och det märks ganska tydligt att det på hela Karolinska är väldigt många från Finland. Så det är sällan problem med folk från Finland. Så att. Känner du till om det har varit någon statistik i eftersom jag ett tag fick höra att det var väldigt många finländare som fick covid? Jag kanske inte hade rätt. Ja, alltså men jag har inga fakta på det, men det var ganska många som fick det och från vissa områden, och jag tror att det kan ha med ska man inte säga det i TV, men olika samhälls vi hade ju från vissa länder också stora antal covid, och många finländare som kommer in till mig med lungcancer, de söker väldigt sent, de kan inte svenska, de behöver tolk trots att de har bott 40 år i Sverige och har haft väldigt mycket symptom innan de har kommit till oss. Så jag vet inte riktigt om det då, den här finska mentaliteten att man biter ihop, man håller ut. Svårt att säga. Men jag har inte haft någon att jag har legat mer finländare på intensiven, det har det inte gjort. Det har vi haft från andra länder, och just nu är det ju de som inte är vaccinerade. Vad gör du då sedan då du kommer till Molpe på sommari? Ja, alltså jag försöker ju, det finns ju vissa saker man ska göra. Man åker till Strandmölle och äter, bara för att det hör till. Och sen så åker man ju en tur in till Vasa. Och nu är det ju en sorg att Arnolds inte finns längre, för det var ju också ett måste. Men sen, jag har ju då släkt och vänner både här och i Sundom och i Purmo där pappa är ifrån. Så det blir alltid en rundtur att hälsa på vänner. Och ja, försöka träffa sina gamla kompisar. Men många bor i Sverige av någon anledning. Men de som är här försöker hälsa på. Och sen har jag då min tefirma här, så att den försöker då titta vad jag behöver beställa och importera och packa och sånt. Jag försöker att komma hem var tredje månad och bara titta till den. För det importerar jag ju. Så det är lite sånt pyssel. Så att jag har en dotter som är 18, Alina, som går i tredje året i gymnasiet. Hon tycker att vi ska köpa en sommarstuga i Molpe. Så varenda gång vi är här så åker vi och tittar på stugor, för vi ska ha en egen, tycker hon. Så. Och jag tänker att det är lite långt att ha en pendla, men visst, det skulle ju vara skönt att ha någonting eget ibland. Så med andra ord, så Alina vill gärna vara i Molpe? Alina vill vara i Molpe. Hon tänker att hon ska flytta hit när hon blir stor. Det tänker hon. Hon vet inte vad hon ska göra. Och jag har sagt att hon kanske borde börja studera finska då. Men nej, hon är nog Molpebo, fast hon inte har bott här. Vad är det som driver dig då i ditt arbete? Att kunna förändra, göra skillnad. Alltså när jag började jobba med lungcancer så dog våra patienter inom ett år. Så vi fick in ungefär
1000 patienter och så dog 1000. Så att det var ganska jämnt antal. Nu så får vi in 1500 patienter per år. Men de flesta överlever både 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så bara på de åren jag har jobbat med lungcancer så har ju utvecklingen gått enormt framåt. Och jag har alltid velat jobba med patienter som ingen annan har velat jobba med. När jag jobbade på akuten så var jag ansvarig för de självmordsförsök som gjordes. För det var också så här, ingen ville jobba med dem för det var jobbigt. Så då ville jag jobba med dem. Och sen lungcancer har alltid varit lite fult. Det är en så här ful cancer, för den får man skylla sig själv med. Men nu forskar vi ju att många får ju lungcancer och aldrig har rökt och sådana saker. Så att det är väl det som driver mig, att kunna förändra och se att forskning och bra läkemedel och bra omvårdnad gör skillnad. Och sen att få personalen in i sin fulla kapacitet. Jag tänker att jag ska vara ganska osynlig, utan det är min personal som ska synas och leda och så. Mm. Men då kanske vi ser det med egen sommarstug snart då? Ja, så jag tänker ju att när jag är pensionär så kanske jag nog bor i Molpe då. Mm. Det kan nog vara så. Mm. Tack, tack! Nu har vi Marit Nilsson Värre i soffan med Sven Olof, och Marit Nilsson Värre sitter ju i Sundom områdeskommitté. Nu ska det pratas lite om planeringen här i Sundom, och kanske de börjar med Öjberge, verkar det som. Ska vi åka till soffan? Ja, välkommen i studion igen, Marit. Det var en tid sedan du var här. Tusen tack. Vi ska nog komma till Öjberget småningom också, men jag tänkte att vi ändå ska börja ta det med en annan sak ni håller på med. Öjberget kanske inte ingår i det. Jag tror att Öjberget kommer alltid att heta Öjberget. Det ska vi hoppas. Ja. Men det finns andra namn som det arbetas med i byn. Ja, alltså du syftar säkert på den här vägnamnsarbetsgruppen. Mm. Ja, vi har faktiskt, det var ju på det sättet att Vasa stad hade ju utlyst, eller liksom satt, det var tillkännagivande att man kunde reagera då på de här namnen vad gäller egna vägar, och vissa vägar saknar ju namn. Och det där, så tog vi till oss det här till områdeskommitté och erbjöd att vi kan bilda en arbetsgrupp som sitter och funderar på de här namnen, och det tyckte ju stan att var väldigt bra. Mm. Och vi började då i februari. Och det där, det är inte på det sättet att vi skulle liksom tycka att nu hittar vi på ett namn, det är bra. Mm. Utan nu är det ju helt på det sättet att det är gamla liksom namn som går före, och liksom hemmans namn. Men att de vägar det gäller så är sådana där det finns samma namn till exempel i en annan, i grannbyn. Och då får man inte ha samma namn. Att det här har att göra med räddningsväsendet till exempel. Så vissa vägar måste byta namn. Och då liksom går man tillbaka kanske och tittar att vad hade hett förr, eller finns det några kopplingar på något sätt att man kunde liksom byta namn till någonting som ändå kan accepteras. Så att vi skulle säga så här, vi pratade faktiskt, vi hade ett möte då med på planläggningen när vårt arbete tog slut förra onsdagen, så funderade jag där att vad kan jag säga, för jag visste att jag är här i Sundom TV. Och så kom vi fram till att vi åtminstone det att Vasa stad har verkligen lyssnat. Att Anne Majaneva, som är planläggningsarkitekt, och att hon har ansvar för det här, och hon har verkligen lyssnat på det vad vi har sagt. Att det har inte varit liksom något, vad ska vi säga, direkt olika åsikter där, utan om det har varit två olika förslag så hade nog liksom vunnit det som områdeskommitté har då valt eller föreslagit. Så att, men att vi tycker ju att Sundom TV kunde göra ett program om det där, för det har kommit fram ganska mycket gammal historia också. Det tycker jag, att jag är inflyttad Sundombo, så att jag har inte på det sättet blandat mig i, utan jag har nog mera sett mig kanske som någon form av sekreterare, fast vi har områdeskommitténs egen sekreterare, men då att inte på något sätt liksom att det här kan inte heta, utan mera liksom acceptera det som har föreslagits. Men att lyssna på gammal historia som har kommit fram via de här människorna då, från byn, så att säga äkta Sundombo som har varit med, så det har varit jätteintressant. Kanske du kan berätta vem som är med i den gruppen? Det kan jag berätta, ja. Vi har haft Marita Bagge. Sen har vi haft Mikael Borg, Micke Sund, Agneta Glad. Sen har vi haft
Ola Östergårds och Yngve Birell. Nu hoppas jag, Anna-Lena Alnäs, ja. Mm. Och det där. Och sen utöver det så hade det varit områdeskommittén. Och därifrån kanske då Kai Stenvall, om jag nämner, Jonna Lindqvist, jag. Sen har Susanne Heinonen varit med. Och kanske Harry Wallin var någon gång. Ja, och Sofia Andersén. Så att nu hade det varit en ganska stor grupp sist och slutligen. Måste titta Sofias. Jo. Hon har dubbelnamn, Sandin Andersson heter hon. Väldigt duktig. Jag har ju märkt själv som är inflyttad till byn då i vuxen ålder att jag förvånat över lite att det är så mycket speciella namn på platser som bara de vet, som på Näset så vet näsborna var platsen är. Mm. Som den som bor på en annan plats i byn inte vet vad man talar om. Ja. Att det är ganska lokalt. Har ni märkt av det? Ja, den här gruppen? Jag har ju märkt av det. Att de flesta namnen, speciellt när vi pratar ute i skärgården, så det är ju helt främmande för mig. Men att de andra verkar nog som satt i gruppen, största delen av dem som är liksom födda här eller växt upp här, så de vet ju nog vad man pratar om för ställen. Mm. Men klart, vi har haft den där kartan också att titta på, så man på det sättet har sett vad det har varit. Men nu har det varit diskussioner om vägar som har, där inte heller sundomborna kanske alla gånger har vetat för att vart vänder den, och då finns det några färdiga skyltar någonstans. Och kanske någon väg som man då anser att, men inte det är ju den vägen, det är ju den andra som ska heta så. Så nu har det blivit sådana här diskussioner. Det är en sak till där med vägnamnen som jag har förstått, och det är just att den ska vara på två språk nu, på finska och svenska. Och att man ibland inte vill ha det gamla namnet för att det inte går att översätta till finska. Har ni haft upp sådana problem? Ja, vi har inte översatt. Vi har faktiskt behållit de vissa, liksom, kanske just de namnen som du tänker på här. Så att de som är omöjliga att översätta eller som är namnet på ett ställe, så där har vi inte översatt. Mm. Utan vi har behållit det svenska namnet. Mm. Att någon gång i tiden så har man ju översatt allting. Mm. Och det kanske inte är så lyckat alla gånger. Så att vi har nog försökt liksom så nära som möjligt om det översätts. Mm. Och bara i sådana fall där det är liksom möjligt att översätta. Som till exempel Långskärs fiskehamn. Mm. Så det är Långskäret in Kalasata, vet du. Mm. Så på det sättet där kan man ju översätta. Men sen något annat, utan att säga något skilt, så har vi nog lämnat kvar. Att det har bara hett liksom områdets namn på ett språk. Jag har själv funderat på det, att varför behöver den heta samma sak? Finska talande kan ju kalla en plats för en sak. Och svenska talande kallar den någonting helt annat. Mm. Har ni inte funderat på kanske? Alltså, det är mer filosofiskt. Nej, men nu har vi kanske funderat, för att det får ju inte få en annan betydelse. Att sådana översättningar får ju inte finnas. Att det liksom i princip betyder helt något annat. Att då har vi ju behållit deras svenska namn. Om det var det du syftade på. Jag bara menar att om nu en språkgrupp kallar en plats för någonting. Ja. En annan språkgrupp kallar den platsen för någonting helt annat. Ja, men då går man tillbaka till historien. Mm. Så har det nog varit här. Mm. Att om det är någonting som har kommit liksom med tiden, så då har man nog gått tillbaka till att vad har den hett förr. Men sen till exempel, jag kan ju ta vår egen väg som exempel, Norrbysvängen. Så den har ju faktiskt varit över 20 år har den hett Norrbysvängen. Och sådana motsvarande, där har man inte gått och bytt, där det har liksom existerat redan länge. Mm. Och där till exempel ambulansen vet vart den är på väg och så vidare. Det är liksom Räddningsverket som också ska kontrollera det här. Och när det är någonstans centralt i byn, om den har hett någonting, så har man inte gått och bytt. Men att klart att där har också numreringen bytt och vissa delar av den vägen har också ändå bytt. Ett byte som redan har gjorts, det var till exempel Svettagavägen, som när jag kom till byn så hette Svettagavägen. Och jag var ju förvånad, hur kan det heta någonting sånt? Vad vet jag? Jo, den går till Svettagan. Ja, just det. Och ett tu tre har de bytt till Arholmsvägen. Det fick jag reda på i mina öron, att det låter som Arholmen längre in någonstans i närheten av den. Ja. Men jag bara tänker att för mig har det ingen betydelse. Jag kallar den fortfarande för Svettagavägen för gamla sundombor. Ja. Och den är nyare, så måste jag då lägga till någon Arholmsvägen. Okay, så att det liksom för mig existerar inga problem att det finns två helt skilda namn. Men du vet vad det är frågan om för vägen? Jag vet vad det är. Precis, men sådana som möter, de vet kanske inte vilka det är. Nej, precis det. Så egentligen tycker jag personligen inte har så stor betydelse. Utan det som man är van att kalla en plats,
den heter. Ja. Jag kan berätta ett exempel bara liksom, till exempel där med vår väg, Norrbysvängen, så där finns ju den här bron som går över Ådran. Och den kanske inte egentligen har haft något namn, men den heter ju nu Norrbysvängens bro. Och jag vet att någon har reagerat, inte i vår arbetsgrupp, men annars har jag hört att men det där är ju Stavasbron. Men det kände vi inte till i arbetsgruppen, utan det liksom har kommit andra vägar. Men då frågar jag upp det av Anne Majaneva till exempel, att varför heter den då Norrbysvängens bro? Jag tycker ju att det är bra, för det är ju det vi har kallat, det vi har hört tidigare också. Men att det, då sa hon att det är nog egentligen det att om den där vägen heter Norrbysvängen, så när ambulansen ska ut, så liksom den där bron har fått namn så att de ska hitta fram. Så att det är nog mycket sånt här också. Ja. Men som sagt, arbetar ju på det sättet liksom på hälften, att det ska ju via stadsmiljönämnden, det ska godkännas just av räddningsväsendet och alla instanser. Så att fast vi har gjort vårt klart, eller vi tror att vi har gjort det, så det där, är det nog ännu liksom under arbete. Men att det har nog varit verkligen intressant. Och en riktigt trevlig grupp, och det har blivit mycket skratt också mellan varven. Du jobbar ju med språk, så du är medveten om hur djupt språk sitter. Det är känsligt. Det är väldigt, väldigt känsligt. Djupt. Och det är ju det som det är med de här namnen. Det är därför kanske också som en inflyttad inte ska allt för mycket blanda sig i. Utan man måste ju beakta de här gamla och liksom ha sådana i arbetsgruppen som är infödda. Som känner till också liksom någon generation bakåt. Och vi har ju haft jätteduktiga människor där. Det är ju vissa saker som blir lite roligt som har varit förr. Då vi bodde vid järnvägen. Och det vet nog ingen. Gamla som de bor vet precis vad järnvägen var. Så kom de en dag och frågade vad vägen heter. Och vi visste inte vad det var frågan om. Så jag sa att det här är järnvägen. Och ett, två, tre, sen kom en vägskylt om att det är järnstigen. Och sen, men järnstigen, varifrån kommer det? För jag hade själv varit förvånad när jag kom hit till Sundom att men varför heter det järnvägen? Just det. Järnvägen på en stig uppe i skogen. Just det. Och jo, men det har funnits en järnväg därför. Precis. Ja, just ja. Men nu faller det helt bort, för det har ju inget med järn att göra. Nej. Och nu heter den järnstigen. Ja. Så det är lite lurigt med namn. Ja, sån här lite motsvarande, inte kanske nu järnväg som har en helt annan betydelse. Men just sån här att det har funnits i grannkommunen med samma namn. Då har vi kanske, det är alltid den kommunen där det finns mera fastigheter längs vägen som får behålla. Och när man då måste ge vika för att det inte finns så många som bor där. Så då kanske någon väg som har hett vägen med samma namn i Malax eller Korsholm, så har blivit i stigen hos oss. Att då har man liksom valt så nära som möjligt. Just det. Jo, jag beundrar er som jobbar på med det här, för jag förstår nog att ni kan hamna i blåsväder också säkert. Ja, och vi har försökt vårt bästa. Men jag hoppas faktiskt att ni gör en sån där intervju, och sen när skyltarna kommer upp och intervjuar också de som har varit i arbetsgruppen, kanske helst just de som är då, så att säga, gamla Sundombor. Det fanns en enkät på nätet, Vasastads hemsida, man kunde gå in på och kommentera det här. Det var just utgående. Men det var lite invecklat. Ja. Jag fick reda på det. Rykten bara. Och så jag trasslade mig in dit och la in en kommentar också. Just det. Men vet du om det har kommit in mycket kommentarer? Det har kommit ganska mycket kommentarer, och vi fick se de här kommentarerna. De fanns med i det material vi jobbar med. Så när vi liksom tittar vidare, först var det vissa. Det är ju vissa som var helt klara fall, att alla har inte kommit till oss, utan de som de ville att vi skulle ta ställning till, det kom till oss. Och där såg vi nog liksom kommentarerna också. Vilka vägar kom det mest kommentarer det på? Det vet jag faktiskt inte. Nej, jag kan inte säga heller, jag vet faktiskt inte. Men det fanns nog, och det fanns nog sådana som också togs upp ännu, då när vi trodde att arbetet var klart, som vi förra torsdagen skulle diskutera. Just det. Men den är stängd nu. Det går jag tror nog det, men jag tror nog att man kan, om man ännu vill ta kontakt med Vasastad, så klart man kan påverka. Jag tänker om någon lyssnar på oss nu. Anne Majane var ju den personen som har hand om det. Just det. Så att för vår del har vi lämnat liksom över. Men vi har ju sagt att vi är villiga att jobba med något motsvarande om det behövs, för det var ganska trevligt. Jo, det är bra att, bra att ni får göra det, tycker jag. Att byn får vara med och påverka. När vi är inne på det, på vägar, så kan vi ju ta cykelvägarna också. Ja, okej.
det där Kronvik cykelvägen har ju fått godkännande också, liksom det är både från LU-centralen och sen också i stadsmiljönämnden. Och nu är det, om jag har förstått rätt, så är det liksom en entreprenadrunda, eller så sätter den riktigt snart igång, men det ska liksom, det finns pengar och den ska börja byggas i år. Och sen var det i Norrkedet diskuterat, eller det var någon som sa att hur är det månne med vatten och el och avlopp och sånt. Och åtminstone i den arbetsgruppen jag var med, så det var klart att de skulle också liksom fixas på samma gång. Att inte så där att nu gör man cykelvägen och så märker man att oj, avloppet ska gå här eller något. Utan det är nog liksom nu samtidigt som sånt också ska skötas. Vet du, koordineras det någonting nu med S-markets bygge? Ja, det har att göra med det. Åtminstone var det där att det var vissa saker där den här arbetsgruppen, liksom cykelvägsarbetsgruppen, måste vänta på att detaljplanen blev godkänd. Och det där, också det där med finansiering och annat, så det har att göra med att detaljplanen var godkänd. Att det är lättare också att få finansiering om man behöver utomstående finansiering när det, liksom har, när det till en del har att göra med detaljplanen också. Jag tänker bara, nu håller de reda på med markarbete på S-market, att de inte liksom måste göra två, det är nog på varandra det på något sätt. Eller en bygger och så ska den andra bygga om sedan. Ja, det är ju meningen att det inte ska vara så. Det ska koordineras. För att det här, men sen igen som jag tänkt där hemma idag, tänkte jag att okej, det bestäms ju saker att ingen nämnde, men vi kollar ju inte sen, vi som är förtroendevalda, det här operativa, liksom att hur sköts det, att besluten görs, men att följa upp besluten. Så att där är liksom, vet man ju inte, men att det är ju nog meningen, för det blir ju jättedyrt för stan och det måste göra flera gånger. Så det var ju nog, tanken är nog att det ska liksom synkroniseras helt. Men sen har jag ju sagt om det här i den där gruppen att den där vägen borde ju grundförbättras. Det sa jag på alla möten. Men det är ju LU-centralens väg och det vet jag faktiskt inte. Jag frågade upp det faktiskt av Rangvald att var det någon diskussion om det här den här gången då. Så sa han att det är ju LU-centralen, så det är stan som nog finansierar cykelvägen. Så att det känner jag till, men den är ju nog väldigt dålig. Så att det borde synkroniseras samtidigt. Just det. Sen har vi också då, det kommer emot här, den här hela vägen genom Sundom mot Söderfjärden. Det var någonting, ni har haft upp den också. Vi har haft upp den och vi har ju lämnat en plan, liksom utlåtande också om det till LU-centralen och till Vasastad. Och det är ju liksom, det är hela vägen, alla olika delar. Att det kan man hitta på, om man går in på Vasastad så hittar man vårt utlåtande där. Men att vi tycker ju definitivt att det måste göras någonting, för den här vägen är ju inte, den är ju inte en, liksom klassad som en stamväg på det sättet, utan det är ju, den har ju mycket lägre status enligt statens, liksom hur de klassificerar vägar, och den håller ju inte den här tunga trafiken. Att där måste ju, vi måste ju få en väg ganska snabbt, en annan omfartsväg eller någon väg, så att inte allting kör genom Sundom. När ni hade arrangerat mötet här om vägarna i byn så kom det upp önskemål om att göra en ny trafikmängdsmätning. Vet du om det har blivit någonting sånt? Jag vet att det har varit, eller det skulle börja, det liksom nu i vår hade nog faktiskt, jag kan inte säga om det har varit eller om det skulle börja, men att det har liksom nog gått vidare. Ja, det där kan jag kolla upp med tekniska verket, att vilket läge är för tillfället. Jag förstod att någon av Sannfinländerna hade också nu lämnat in någon motion eller vad, om den här vägen. Okej, det kände inte jag till. Ja. Okej, just det. Vem var det då? Säg det, namn kommer jag aldrig ihåg. Ja. Jag bara reagerade på att det var någon Sannfinländare som har liksom lämnat in något om den här vägen just. Okej. Jag vet inte om det är Sundom då heller. Okej, jag känner inte till det där, men att vi har ju flera gånger haft upp det. Och jag har tagit upp det på många möten. Jag tog faktiskt nu också upp det, fast det var om vägnamnen. Men just det här med, om man tänker Söderfjärden och de här lyktstolparna som är bortplockade där det är mörkt. Mörkast längs den där vägen. Så nu är det någonting som vi har försökt påverka. Men det är ju också statens väg. Men att där kunde man ju tänka sig med de här möllorna och de här trafiken att när det ska ändå byggas och sparas energi, det ska byggas mera möllor, så kunde man ju då liksom kanske få koppla ihop det med någon större EU-finansiering. Jag vet inte. Men att någonting borde göras, för att inte det, ju, inte, det kan ju inte fortsätta så här. Vägen håller ju inte. Den gör ju inte det. Nej. Så man ser ju redan att det borde ha varit gjort förrän det satt igång.
Ja, jag fick ett brev av en sundombo för någon vecka sedan, och jag satt den vidare då till tekniska direktören och sen han som är ansvarig, Jukka Talvi, för vägar. Man kan ju förstå att Vasabor nu, sundombor som är Vasabor, kan reagera väldigt negativt eftersom det här körs nu till grannkommuner som sedan får in skatt ifrån vindmöllorna, fastighetsskatt. Men och här kommer det ingenting in fast vägarna våra blir sönderkört. Men vi får in via den där gemensamma hamnen att det är nog jätteviktigt för oss att vi kan inte, vi vill inte att möllorna ska till Kaskö och tas in där utan nu är det väldigt viktigt med tanke på näringslivet här också att vi får in dem. Men att men det behöver komma lite som räcker att täcka vägarna det också. Det är just det. Hur stort inflytande har ni härifrån Sundom på sådana här beslut? Nå, i stadsmiljönämnden så Rangvald är ordinarie. Jag är ersättare men jag är inte ersättare åt honom. Jag är Helena Bucht Lindemann. Och klart att den vägen och sen förstås när det kommer till fullmäktige. Och nu områdeskommittén, nu försöker vi allt vad vi kan. Nu lämnar vi utlåtande alltid när det är möjligt. Och öppnar munnen när det är möjligt. Men att det där klart att det är ju statens vägar och det är ju våra tjänstemän som ska förhandla med staten. Så nu är det ju enda sättet att ta kontakt med Markku Järvelä och Jukka Talvi främst. Så att nu är ju det här förstås sånt som man kan börja vara bekymrad för när vi hör att det ska sparas 6 miljarder i statsbudgeten och det här är statens väg. Men det här området är ju geopolitiskt väldigt viktigt. Så det är liksom, åtminstone tänker vi det själv, liksom, med tanke på fortsättningen och utvecklingen också på svenska sidan och här. Att allt, både Gigavasa och Northvolt, allt det här, vi tänker också att det är liksom viktigt med tanke på framtiden. Men också i förhållande till liksom, geopolitiskt var vi finns, kortaste vägen över till Sverige. Att nu kan det ju hända att det liksom försnabbas både med liksom, vem vet, brobygge, jag vet inte vad som händer. Men att allt det här, att måste ju vägarna vara i skick här i den här delen av landet. Nu efter valet som var, har det förändrats någonting tror du på förståelsen i Helsingfors nu? Våran riksdag och regering, har de samma förståelse för våran region? Eller? Nu har jag faktiskt inte, jag tänker då främst på Joakim Strand som jag då har mest kontakt med. Så jag har faktiskt inte pratat med honom sen förhandlingarna började. Så jag kan inte säga, och egentligen de kan ju kanske inte berätta allt vad som diskuteras där. Men det är svårt att, jag vet inte. Nej. Jag vet inte hur liksom Österbotten är på kartan där i deras diskussioner. Men det måste ju vara. Åtminstone så har ju Jukka jobbat jättemycket för de här ärendena och för den här nordiska kontakten och liksom ännu längre ända ut till norska gränsen, norska kusten. Och sen har vi också i högskolevärlden här vi det här samarbetet med Umeå som är väldigt viktigt. Och alla de här EU Aurora Botnia, liksom när Aurora, vad heter det, Interreg Aurora, Aurora Botnia i båten, Interreg Aurora, det är ju pengar som kommer hit i den här norra delen av Europa som, ska vi säga, Kvarkenområde uppåt, men där kommer också liksom norra Sverige och där kommer Lappland med så att, och Norge. Så det är ju ett viktigt område dit EU vill satsa. Så att på det sättet tycker jag nog att det har liksom varit diskussionerna jättemycket. Och sen i Kvarkenrådets strategi, där var jag med i en arbetsgrupp faktiskt. Man får ju en känsla av annars att hitintills har ju Vasatrakten varit ganska förfördelad när det gäller väg underhåll. Ja. Men vi borde så vet vi inte nu. Nej, just nu kan inte jag svara på den där frågan, men att jag tycker det som jag har hört är ju det här att man hänvisar till det här geopolitiska läget för tillfället och att det här området är väldigt viktigt. Så att åtminstone på det sättet tycker jag att det har varit upp, men att jag kan inte som jag vet inte vad som har diskuterats.
Nå, när vi är nu in på vägar så finns ju en annan väg, och det är vägen upp till Höjberget. Ja, och det är ju stadens väg. Mm. Och på det sättet liksom, jag minns den där, när vi hade det där mötet på skolan. Mm. Så då var det ju förstås att människorna här i Sunden var ju nog av den åsikten att den kommer inte i första hand. Mm. Utan det är nog Kronvikvägen och det är nog Söderfjällsvägen som är de viktiga, och också Solvvägen. Så att jag, och de hade mera prioritet i den diskussionen. Men jag vet nog att från Vasa stads sida är de nog intresserade ändå av Öjbergsvägen. För det har ju att göra med förebyggande hälsovård och välmående. Så att nu hade varit upp till diskussion att det borde liksom, den vägen borde breddas och det borde liksom cykelväg dit och allt. Att, jag tror nog att den kommer, det kommer att hända så fort det liksom finns finansiering. Men då vet jag ju inte att det är EU-pengar eller vad är det, hur vi ska liksom få det. Så att. Det hänger väl en hel del ihop tycker jag med hela tanken och utvecklingen av Öjbergsområdet. Du var ju med och arbetade för och fick dit den här motionstrappan. Ja, och det var bra. Ja, och jag förstår på Mikael Lehtonen som är, han är ansvarig för området. Men han kan ju inte säga någonting om vägen, att det liksom sker. Det hör till plan, det hör ju till tekniska sektorn. Precis, och då är det ju Marco Järvela och Jukka Talvi igen som är de personerna. Och sen igen det här friluftssidan eller fritidssidan, alltså motion och allt det där som Mikael Lehtonen hade hört under liksom fritidsverket och på det sättet under Kristina Knåkala. Så att det är lite olika, två olika sektordirektörer där i bakgrunden. Men att nu har liksom, tror jag att Öjberget har idag en annan, ska vi säga, status är kanske fel ord, men att jag tror nog att den är mer känd och att man vill utveckla och man ser värde av det. Att också pandemin gjorde ju det att folk sökte sig ut till Öjberget och de har haft jättefina skidspår, har jag förstått, i vinter. Det slalombacken har utvecklats och liksom att nu är det någonting som man vill utveckla. Och de här trapporna också. Och det var ju nog bra att vi fick dem. Det är ju en bra del. Och som kanske lite borde öppna ögonen åt, den är tillgänglig, platsen är tillgänglig, det finns stora möjligheter, många ser det. Ja. Den här barnliften var ju också en bra, alltså skidliften för barn var ju också en sån. Där borde vi få tak på, för det är väl lite knepigt då när det snöar, att det liksom, man hamnar och borstar bort jättemycket snö där. Att det har varit diskussion att så fort det finns pengar skulle det komma tak över där, vid den liften. Och ja, sen hade det varit diskussion om frisbeegolfbana. Men det sa Mikael Lehtonen då att det skjuter fram lite ännu. Men där är också en annan orsak till det. Det är ju det att skogsplanen ska först i princip, man måste veta vad man kommer att fälla. För att de vill ju inte bygga en frisbeebana och sen fäller man träd över där. Utan där förstod jag nog att först ska skogsplanen vara klar. Och jag råkar faktiskt se den här Timo Jousmäki då vi hade det där vägmöte. Och det där frågade jag av honom att vad är läget, så sa han att den har gått tillbaka till skogsvårdsföreningen. För det var ju de som gjorde den där första planen. Så de kommentarer som har kommit in har gått nu tillbaka. Och sen när det kommer därifrån så då kommer det till de här olika delarna. Så att, men att jag tror nog att det borde vara någon gång här ganska snart. Vi tar ju med Mika om att, och jag tror vi har diskuterat det med dig också någon gång, att få då en väg samtidigt, en cykel- och gångväg från skolan direkt till Öjberget. För den ligger ju den rakaste vägen in från skolan. Ja, det skulle vara jättebra. Då behöver man inte skjutsa barnen liksom runt längs vägarna. Det var kanske du som sa det i den där intervjun, tror jag, för att jag tycker att jag... Jo, och jag tycker själv att det vore väldigt praktiskt, att då behöver inte barnen ut. Den cykelbanan går ju så nära vägen ställvis också, tycker jag, att det är mycket säkrare för barnen att få, om det ska gå en rak väg. Och inte bara för barnen. Nej, utan för alla andra som bor i den här delen av byn, som kommer in ifrån Vasa, att kunna ta in där och cykla och vara bort ifrån all motortrafik. Och vintertid att skida där från skolan dit också. Så att det är ju en del av. Och jag undrar, jag har gått och funderat nu efteråt den här intervjun med Mika i synnerhet. Hur mycket är då trädgårdsavdelningen i stan, det som sköter om trädgårdarna? Ja, hur mycket de är inblandade? Hur mycket är de inblandade på Öjberget? För det skulle ha väldigt mycket att kunna komma med.
för att utveckla hela liksom, ja, vad man gör, hur det ser ut. Det vet jag bara att inom deras sektor så har det sparats väldigt mycket. Mm. Och ändå är de väldigt skickliga. De här trollar ju fram nästan vad som helst i stan med lite medel. Men att det, man kunde ju diskutera med dem, för det kan ju hända att de också till nästa budgetförhandling kunde kanske få med något sådär, att de lyfter fram någonting som är viktigt i Sundom. Mm. Någon gång har jag till och med själv tänkt att varför kunde inte den här trädgårds, liksom stadens trädgård, varför kunde den inte finnas i Sundom? Mm. Eller kunde man inte ha två till exempel? Mm. Framförallt att någon av de konjer som har öga för det estetiska värdet. Och liksom, precis det. För det har en stor parkvärde, tycker jag. Ja. Och de här vattensamlingarna, att det borde vara de som förstår sig på att anlägga trädgården eller sköta om, som skulle få vara med och säga så inte det körs över med något sportgrejer, utan det skulle få det liksom, först och främst hur ska naturen liksom vara attraktiv. Det finns en plan där det är inritat nog liksom parkområden och sånt dit, så att klart att om man följer den där planen så borde det ju inte köras över, men att kanske de borde vara inkopplade hela tiden för att bevaka sitt. Jo. Och sen de här naturstigarna, så där tycker jag också att man borde, det har ju, det var, så länge bygdeföreningen har skött dem så har det ju varit väldigt bra, och klart att nu hade ju skötts ändå de här senaste åren, men kanske inte med samma hjärta på det sättet. Men där tycker jag att man borde liksom kolla upp det där och göra dem ändamålsenliga så som de borde vara idag. Att det är ju kanske inte riktigt up to date. För det är ju så med det mesta vi har personligt, vill vi ska se bra ut. Det där dåliga sättet vi bakom så ingen ska se det. Men här är en offentlig plats, eller någon, ett av Vasas ansikten utåt, och någonting som man kan visa, och just Visit Vasa tycker jag ska vara väldigt intresserad också av att det här är en plats som människor vill komma till, en attraktiv plats. Tänk om vi skulle ha ett sånt möte, eller Sundom TV skulle göra ett program där också, att man skulle ha liksom någon från grönområde och någon från Visit Vasa. Man skulle gå runt och liksom fantisera utgående från planen som finns, att vad kunde man ha här? För kanske man också i det skedet skulle behöva liksom något, lite mer resurser någonstans ifrån. Och det finns ju möjlighet nog att få extra medel via EU-ansökningar och Aktion Österbotten. Men man måste bara känna till dem. Men först måste man ju ha en plan. Bygdeföreningen har ju haft nu så fullt upp med andra projekt. Och ni är så jätteduktiga. Det är ju lite som ligger i kanten här också med bygdeföreningen. Men det är ganska stor sak. Det här är ju egentligen kanske det största vi har i byn. Största satsningen som för allmän. Ja, och en del av den här Sundomprofileringen som jag tycker att vi borde, att om vi nu får det här årets stadsdel som bygdeföreningen och föreningar här i byn har ansökt om, så det skulle vara väldigt fint. Och när det nu då är 50 år sedan Sundom blev en del av Vasa stad, så kunde man ju i samband med det också lyfta fram något sånt här, att utveckla vidare och profilera. Sen har vi har ju Långskärets fiskehamn, vi har ju fiskare i fisknäringen, Kvarkens fisk. Det är mycket här som vi kunde lyfta upp som skiljer oss från andra städer och andra kommuner. Hörde, vi har ett och annat här på agendan. Men du har blivit vald också nu till ordförande för SFP i Sundom. Ja, jag har varit faktiskt med där. Alltså, i och med att jag är uppställd i valet så har jag ju varit med en tid i Sundom SFP och det där. Det bara blev så. Rangvald har varit väldigt länge och försökte nog redan för ett år sedan övertala mig att om jag inte kan tänka mig att ta över. Och det där. Men att jag har mycket stöd av honom, det är klart det. Men jag tog nu över den här gången och jag hoppas att jag ska hitta på någonting. Det som jag främst tänker är kanske just det här att man skulle få också unga människor med i politiken. Och därför tänker jag kanske att jag kan där möjligen ha lite bättre möjligheter att göra det, eftersom jag då har att göra med ungdomar i mitt arbete och kanske via egna branschänner och så här. Så att det där. Och vi skulle jättegärna vilja ha liksom Björsberget införlivat mera med Sundom också i områdeskommittén och på det sättet att det där. Ja, men att vi har en trevlig grupp. Det var ju den där gruppen som gjorde att jag
och själv kom med. Alltså det var ju en slump att jag kom med i politiken. Det var ju Birger Enge som är orsaken till det, för det hände i misstag. Men att det där. Men helt okej. Okay. Men att vara misstag. Ordförande i Sundom SFP, så det är ju nytt. Och så att jag ska inte uttala mig något mer. Men att. Vi får önska lycka till med det. Tack för att du ville komma hit ikväll. Tusen tack. Tack. Ja, det händer mycket i Sundom för tillfället. Sundom gravgård till exempel körs på talkobasis, och det som arbetar mest har länge önskat bättre redskap där. Så redan förra året köptes det en minitraktor till gravgården här i Sundom, och den här veckan levererades den, så nu får vi se hur det gick till. Vi har ju inte riktigt kommit så långt ännu som vi har varit förberett. Ja. Men det var inom två veckor så här. Ja. Men jag kommer ut. Han är passlig kväll eller dag eller någonting. Kul. Ja. Jag har blivit på TV. Är det så pass? Ja. Lyckar om det var under bort. Ja, Jonne. Någonsin gränsen mellan leksak och verktyg har varit väldigt flytande, så må jag säga att det där verkar vara det, för det där så roligt ut. Nu har vi bytt människa i soffan. Sven-Olof sitter med Petter Lingonblad från Sundom Villa Ägares förening som just har haft möte, och nu ska vi prata lite om vad som kommer på det mötet och annars också runt Villaägares förening. Till soffan. Ja, välkommen igen Petter i soffan. Tack. Du fortsätter som ordförande i Villaägares föreningen. Ja, det har varit helt intressant, så vi fortsätter på samma linje. Mm. Jag var lite olivillig så jag hann inte vara med på hela årsmötet som har varit nyligen. Men jag såg i protokollet att du blev omvald. Mm. Vill jag ställa upp på.
Hur ser du fortsättningsvis på ordförandeskapet i den föreningen? Ja, vi har en bra styrelse. Många som är med, duktiga människor som vi har med. Och sen så är det ju intressant på det viset förstås att det finns så mycket som helst som man ska kunna göra och ta sig an. Så man måste ju bara lite välja och vraka och prioritera det som man hinner med. Men att det är mycket intressant på gång i skärgården överlag och med villor. Både när det gäller just sådana här grejer med djur och natur, invasiva arter och skarvar och allt möjligt annat. Och sen också så är det intressant i och med att som de delägarlag som de väl nu för tiden heter, så har jag också initierat att de utreder en eventuell utförsäljning av arrendetomter. Som är också väldigt intressant förstås för många villaägare så arrenderar jag av delägarlaget sin tomt. Och ganska många ska vara intresserade kanske att i framtiden köpa sin tomt. Så att det är jätteintressant att följa med och se hur det går. Att fortfarande så handlar det ju mer om att utreda möjligheterna. Men där är ju många intressanta frågor som kan komma upp i samband med det. När du kom med i Villägares förenings styrelse före det, när jag började vara med, så låg ju tyngdpunkten helt och hållet på att försöka hålla ner arrendena, kan man säga. Och det var ganska konfliktivt, kan man säga. Så kom du in som ordförande där och du kanske haft lite vidare syn på det, på hela föreningen. Ja, alltså det finns mycket annat. Det blev kanske föreningen grundad i tiderna som nästan lite som en motpol till samfälligheten som hette då på den tiden. Och det här och där så tyckte jag nog i alla fall att inte det är någon vits att bråka om saker, att man kan nog diskutera och försöka komma överens istället. Att vi har ju många gemensamma intressen med skärgårdsliv, aktivt villaliv ute i skärgården och som man kan försöka samarbeta kring istället för att kanske mer, det hade ju varit lite konfliktartat, konfliktfyllt tidigare kanske samarbete. Men jag tycker att det har varit jättebra diskussioner har vi nog haft under de här åren med delägarlaget. Jag tycker du har fått en bra kontakt med samfälligheten. Vad tycker du själv då? Ja, nu tycker jag att vi har haft riktigt bra diskussioner och det här förstå varandra bra och kan samarbeta kring frågor. Så inte jag sett att det skulle vara något större problem där. De har ju sin uppgift som de försöker med alla delägare och försöker förstås. De har ju sitt uppdrag som de väljs för och försöka förvalta delägarlagets marker och det här. Både i skärgården och sen förstås på land. Och sen har ju vi vår uppgift att försöka driva villaägarnas intressen och hjälpa dem med saker som intresserar dem. Men att nu har vi ju mycket, allihop vill ju ha ett aktivt stugliv, aktivt skärgårdsliv, villaliv i Sundom. Alla vinner ju på det, både delägarlaget och sen förstås villaägarna och de som rör sig i skärgården. Så att det finns många gemensamma. Nu var det årsmöte. Årsmötet har ju en viss föredragningslista med ärenden som måste tas upp. Men utanför det nu då, så var det ju med då också, som inte måste vara, men alltså representanter för samfälligheten som var med på årsmötet. Och det här, och då var det alltså inte ärendena kanske, utan försäljning som var det aktuella ämnet att ta upp med dem. Ja, det var en sak som de var med och berätta lite och diskutera och informera om att vad de har på gång och efter att de har fått slå ihop då vattendelägarlaget och samfälligheten till så att de delägarlags helhet. Det var stora projekt de hade innan, men nu har de ju fått eller har som uppdrag egentligen att utreda de möjligheterna och hur det skulle kunna fungera vid en eventuell utförsäljning av tomter i skärgården. Varför behövs det någon utredning för det, tror du? Egentligen så man tänker ju sig att det ska vara ganska enkelt kanske, att det är bara att börja sälja. Men sen om man lite funderar på de kanske största frågorna, så är väl just kanske för det första att hur bestämmer man priset? Att det är ju ganska svårt egentligen att prissätta. Att vad ska man ta i beaktande? För kanske storlek, men borde ha någonting att är det
inre kärgård, yttre kärgård, finns det vatten, är det bilväg, finns det el i närheten, att ska sådana saker inverka på priset, vad ska det vara för att folk överhuvudtaget ska ha råd eller möjlighet att lösa in sin tomt, och vad händer med de som kanske inte vill köpa utan vill fortsätta arrendera, ska de ha möjlighet att fortsätta arrendera, som är tanken förstås, att man inte tvingar någon att köpa heller, för att det kan bli ändå ganska dyrt. Så att det är nog en svår balansgång att hitta rätta pris. Så det är kanske en av de här stora sakerna man måste på något vis undersöka, utreda och få någon ordning på, eller något system eller något bra sätt att göra det på. Och också de förstås som är ute och arrenderar i många herrar, så tycker att man betalar ganska mycket varenda år till samfälligheten, eller delägarlagen. Och då, att ska man dessutom då köpa in den till marknadspris, så kanske nog att det känns som att man hamnar och betalar väldigt mycket för sin stugtomt. När det gällde då orsaker till att det finns tankar på att kunna försälja ut, för det har man inte alls vilja, man har inte haft en tanke på det för. Det här anledningen till att man nu kan tänka sig att sälja ut tomter. Vilken uppfattning har du fått av varför de nu har ändrat inställning? Jag tror ju att och diskuterar vi också delvis på årsmöte, att det förändras ju lite. Vi kanske står lite inför en, eller ska vi säga, det sker ju snabbt, men sakta men säkert så blir det lite nya generationer som kommer in och kanske ärver sen arrenderätten eller ärver stugor ut i kärgården. Och i dagens läge så blir det mer och mer att man kanske vill ha bilväg, man vill ha el, man vill kanske till och med ha vatten, bekvämare, mindre attraktivt att vara kanske ut på en stuga med båtväg. Mm. Och sen så har vi förstås landhöjning som gör att det blir grundare kärgård, så till vissa ställen kanske blir svårare att ta sig, och för att ta sig dit kanske man behöver muddra, vilket också har blivit jättemycket dyrare, hålla bryggor i skick, och sen också stugorna, att förr var kanske inte så noga, man tog vad man hittar för brelappar hemifrån, och så får man ut i kärnan och så spikar man ihop någonting som man kunde vara i någon natt nu som då. Men i dagens läge så vill man ha kanske isolerat, och man vill som sätta och investera mer pengar också i stugan, och kanske ha till och med året runt till att man också kan vara under kalla årstiden. Och allt det här gör ju egentligen att det blir dyrare och att vara, ha sin stuga i kärgården, oberoende sen om man ska ha eller bygga en bilväg till exempel ut, eller man ska muddra eller hålla hamnen i skick, eller renovera kanske en stuga som börjar bli gammal som man vill bygga ny då. Att det kostar ganska mycket pengar, och då är det delvis en teknisk sak förstås, att om man äger sin tomt så går den delvis att använda som säkerhet, vilket man inte kan om man har ett kortare arrendeavtal. Så att om man behöver ta lån för de här investeringarna och för att rusta upp eller bygga nytt, så kan man kan inte använda liksom fastigheten som säkerhet. Så att delvis är en sak, och så delvis tror jag också att det ska vara mer, att det känns också bättre att om man äger sin tomt, om man ska lägga en hel del pengar, eller kanske tid och pengar på att rusta upp och hålla i skick, så kanske är också liksom lite psykologiskt att om man äger tomten så känns det kanske på ett annat sätt än om man så att säga bara arrenderar. Även om nu arrenderätten kan ärvas och sånt. Men att där är både kanske rent ekonomiskt, sådana tekniskt med det här att använda som säkerhet, och sen också att det kanske känns bättre att lägga pengar på någonting som man faktiskt äger och investerar som i framtiden på det viset. Jag förstår, jag vet inte om jag fattade rätt, att det nu är svårare att få tomterna utarrenderade än det var. Jag tror att det har väl varit kanske ett par stycken just ut på någon holme lite längre in i kärgården som har varit lite ganska länge liksom utlagd till försäljning då, själva stugan eller som arrende då, att man skulle. Så att det här är väl någonting som man ser, och som jag tror är just ett tecken på den här lilla förändringarna. Och därför tror jag också att det är helt smart och vettigt av delägarlaget att reda ut att man ska kunna göra med en utförsäljning. För att nu är ju risken förstås att värde på de här tomterna liksom minskar ju över tid också. Om man inte köter dem och håller det i skick och inte används. Både fastigheten men också tomterna. Hamnarna hålls inte i skick, växer fast och sånt. Så blir det jättedyrt sen att fixa upp det tillbaks.
Så nu tror jag att rent ur ett ekonomiskt perspektiv också så tror jag att delägarlaget är ute i rätt tid och fundera på att, för att de behöver ju förvalta sitt så att säga kapital och den marken de har, att det är kanske lite risk att om inte köts och hålls vid liv det här kärgårdslivet, stuglivet, så minskar helt enkelt värde också på delägarlagets mark. Mm. Och det är ju förstås inte önskvärt, för att de ska ju förvalta de marker, det kapital de har, och det är ju deras uppgift. Så där tror jag nog också att det finns liksom ett gemensamt intresse lite, både från villaägarens sida som kanske vill köpa sin tomt, och sen från delägarlagets sida att se till att man som håller värde, ekonomiska värde i delägarlaget också i framtiden på en bra nivå. Och också kan göra förstås utdelningar till delägarna som man ju vill ha genom åren. Att de som har mycket andelar i delägarlaget så vill ju ha också en ekonomisk nytta av en utdelning. Men sen att om det skulle gå så att liksom värde att svårare arrendera ut, mindre arrende, värde på tomterna egentligen sjunker, så blir det också svårare på sikt, kanske på längre sikt, att ha samma ekonomiska utdelning för de som är delägare i delägarlaget. Vilken roll tror du att villägaresföreningen har i den här processen? Vi har ju en aktiv diskussion nu som då med det här med delägarlaget och försöker där förstås föra fram villägarnas åsikter och synpunkter. Mm. Och sen är det ju förstås upp till delägarlaget att ta till sig de kommentarerna och de informationen och sen göra vad de gör med den. Att vi har ju direkt delägarlaget har ju sin beslutsgång. Men vi kan ju föra villägarnas talan och lite försöka kanske påverka att på vilket sätt man sen till exempel då prissätter eller. En annan stor fråga är också att vem som ska, en sån där lite mer juridisk fråga kanske, att vem ska ha rätt att lösa in, och ska, där är ju den lilla problematiken att det finns ju också många villaägare som inte kanske har andelar i delägarlaget, som inte är delägare, och det här och de som har varit på sin stuga i många år så borde ju nog ha rätt att lösa in också tomten, trots att man inte är delägare i delägarlaget. Men så där får man också försöka lösa den frågan, att hur man gör med dem. Och så må man väl säga då att det är bra för villägarna att vara med i föreningen? Ja, då det är ju ett sätt man kan försöka förstås påverka och vara med och också få information. Att de årsmötena som du sa, så har vi ofta haft den här tekniska biten med att gå igenom bokslut och verksamhetsplan och berättelser och sånt, så har jag tagit någon minut. Och sen när vi försöker ordna ett diskussionstillfälle eller informationstillfälle kring vissa aktuella teman, så att det ska vara någon annan nytta, mer nytta också med själva årsmöten, att man bara går igenom de här stadgeenliga ärendena som kanske inte alltid är så intressant eller sprittande. Nu var det i alla fall, för att vara ett årsmöte, föreningsårsmöte, så var det i alla fall bra uppslutning. Ja, det var riktigt roligt. Det var bra med folk. Och det kan ju hända också att det här andra ämnet som var upp, det var så invasiva växter. Nu tog vi inte upp invasiva djurarter, men det var växterna som var upp. Lite tangerade också med det andra. Men de växterna, hur uppfattar du det nu, läget med det? Vi hade ju tänkt att vi skulle få Claes Lönnblad Björkholm som var med. Jag hade tänkt att han skulle få sitta med här i soffan ikväll, men han kan inte vara med på en söndagkväll. Mm. Så kanske en annan gång man kan samtala med honom. För han var då och talade om de här invasiva arterna, i och med att det nu har kommit upp att det finns i Sundomskären. Vad har du att säga om det? Invasiva arter så verkar ju finnas lite överallt. Också i kärgården. Mer eller mindre. Och där är ju egentligen många också av de här invasiva arterna är kanske sådana som man tidigare inte har sett att det varit något speciellt med. Man har kanske planterat i sina trädgårdar och de har nog kommit in härifrån och därifrån. Men oftast är det ju människan som har tagit in och planterat in och kanske inte insett att det här är en art som inte passar här och som riskerar att ta över ganska stor del av det här, av då växtmiljön. Och de minskar det på biologiska mångfalden, vilket gör att det blir färre arter helt enkelt, så att det blir känsligare system, tränger ut sådana som kanske traditionellt har funnits och tar över stora delar, så att det blir en mindre biologisk mångfald. Och det här är väl någonting som man har insett de här senare åren och börjat jobba för att motverka, vilket ju
är jättebra, för att det blir, vi får en sämre natur helt enkelt, och om man släpper in nya arter som tar över och tränger bort andra arter. Så jag tycker det är jättebra att man har vaknat upp till det här, och jättebra att man lite är ute och informerar och berättar om både risker och sen kanske hur man kan motverka det här, och så att det tar över till exempel en holme ute i skärgården. Mm. Vresrosen, den har det ju varit skrivet och talat om väldigt mycket, även om det kanske inte har gjorts allt som behöver göras med den. Fick du någon klarhet i nu från NTM-centralens sida hur läget var med vresrosen? Vresrosen finns ju ganska mycket ute i skärgården. Kanske den som på ett sätt är, i alla fall för tillfället, nästan mest problematisk. Mm. I och med att den har man ju tagit, den har varit fin. Den blommar fint, har fina rosa, lila, röda blommor som blommar. Och den är också en sån som tränger ut andra arter ganska effektivt om den får sprida sig. Nu tänker man att om jag har den där i rabatten på kärren, eller en buske, att det gör väl ingen skada, att jag håller ju kontroll på den så att inte den sprider sig och tar över vår holme. Och vi har ju också, får jag väl erkänna, på vår holme har det sedan gammalt funnits att man har haft fresros i rabatten, för att den trivs bra i skärgården, den klarar sig bra i lite kargare landskap och sånt. Men utmaningen med den är ju fast man kanske håller koll på egna rabatten, så där så finns det här nyponen, alltså bären, frukterna som kommer på sensommaren som sen fåglarna äter, och via det sprids det också till övriga holmar. Och sen kan det vara någon holme som inte kanske finns så mycket på, så där slår den rot och börjar växa och tränger ut andra. Så att vi har ju på vissa holmar ganska stora bestånd där kanske inte människor är så mycket och så aktiva och håller efter den. Så oftast är det inte egna rabatter som är problemet, att den ska som ta över ens egen holm eller tomt när det gäller vresrosen, men att den sprider sig sen till övriga holmar via fåglar och frukterna. Och sen kan ta över strandmiljöer som det klarar sig väldigt bra i och tränga ut sen mycket andra växter som har funnits med traditionellt kanske i skärgården. Sen det som väl orsakade det här hela bekymret med invasiva växter, det var ju då den här parkslide. Mm. Och vad var läget med den nu riktigt? Ja, parkslide är ju en växt som har kommit, det var också kommit från Japan. Japan som många andra faktiskt invasiva arter tydligen har kommit ifrån. Och den har också blivit planterad in i rabatter i trädgården någon gång i tiden. Och sen sprider sig, trivs väldigt bra här och sprider sig snabbt i trädgårdsmiljöer och sånt. Och vissa har bekämpat den 10, 20 och till och med 30 år utan att bli av med den. Och det här var väldigt, väldigt bra tycker jag. Och bra information som vi fick, att den är bra på det viset att den kan inte sprida sig via frön eller via på det viset, utan den sprider sig via rötter eller via sen jord med resten av rötter i. Mm. Så att den är nog också bara om man planterar in så ökar den sig väldigt snabbt och tar över stora delar och är väldigt svår att bekämpa. Som tur är finns den i skärgården också på vissa holmar, och det var det kanske lite som startade en diskussion, att det var en som arrendera en ny tomt, en ny kärritomt ute i Sundom skärgård som mitt i allt då på. När man börjar vara där konstaterar att här är mycket parkslide och börjar fundera på vad ska man göra. För den är också en sån som den kan ta sig in i husgrunder och spränga sönder sånt. Och så den här är väldigt svår att bekämpa. Men som tur är så den sprider inte sig mellan holmar, utan finns den på ett ställe så är den väldigt lokal och man måste sen föra över rötter, rotrester till en annan holme för att den ska komma till en annan holme. Så det är väl bra på det viset med skärgården. Sen finns det också inne i byn. Och jag vet att längs med Ådron finns den. Och där just där man börjar bygga och bakom boden där nya salen ska byggas. Eller nya S-market ska byggas. Så där finns det också av den här sorten. Och där är det svårare egentligen att bekämpa. För att den ska tröttas ut, kapas ner. Och ogärna använda gift. Jag trodde att man skulle byta ut jordmassor med. Det hjälper inte, man ska alltså inte gräva med den utan att kapa ner, trötta ut, kanske täcka över med en presenning. Eventuellt använda någon typ av gift, men det är ganska svårt. I så fall ska man lägga ner det i de här stammarna som lämnar kvar efter att man har det här, kapat av den. Och också det här giftet ska man absolut inte använda nära vattendrag, för att det är jätteskadligt, de här gifterna för
för organismerna eller både växter och djur i havet till exempel. Så att man ska vara väldigt försiktig med gift och det tar inte särskilt bra på dem heller inte. Så den är nog på det viset jobbig att om man vill ha den i trädgården eller ut på kärren så kan man nog nästan räkna med att det tar nog gått 10 år att trötta ut den. Klippa ner, kanske täcka över presenning så att den kvävs och inte får dagsljus och sånt. Så att en jobbig sort. Så det var kanske negativa men positiva att den sprider inte sig liksom från holme till holme ut i kärgården. Hur var ansvarsfrågan med den? Ansvarsfrågan är ju det att det är nog i regel så är det ju antingen markägarna eller sen den som arrenderar tomterna som egentligen har ansvar för att ta bort de här invasiva arterna från sin tomt. Mm. Så att vi fick ju nog råd och riktigt starka råd att ta bort vresros och försök få liv av dem helt enkelt bestånden. Samma sak parkslida om man har dem, så man är skyldig att bekämpa dem faktiskt. Och sen också till exempel lupiner som man ju har en del också. För att det är ju fina också och blommar och allting. Men där ser man ju längs med dikesrenar och sånt i alla fall på landbacken så sprider det sig väldigt explosionsartat. Ute i kärgården så är nog också råd att de ska nog tas ner och tas bort. För att om de kan också börja ta över väldigt stora områden väldigt snabbt och tränger ut sen andra växter. Så att där är ju nog. Och i vanliga fall så är det ju så att det är den som är där alltså som antingen äger marken eller sen som arrenderar som ska bekämpa och att man får inte heller plantera in. Mm. Men sen förstås har vi en knepig ansvarsfråga i fallen om man börjar köpa en tomt eller arrenderar en ny villatomt och den finns där när man kommer dit. Så då var ju nog råd att man kan ta kontakt sen med delägarlaget till exempel om man arrenderar så måste man diskutera sig fram till en lösning hur man ska göra för att bekämpa. Och där är ju igen också samarbete och att man diskuterar och tar kontakt så är jätteviktigt. Så får man diskutera hur man bäst helt enkelt tar sig an problemet. Tack Peter för att du ville komma med hit. Så kanske det här gick fram till dem som inte var med på årsmötet som kanske skulle ha varit där. Så nu hoppas vi att vi ska få lite bättre bukt i Sunda med de här sakerna, det här vresrosen och annat som finns också här inne i byn. Och Marit berättade också att områdeskommittén är också in på att göra någonting åt det här. Tack Petter för att du ville komma hit. Tack själv. Och sen till sist här i sändningen en kort genomgång av meddelanden. Sunne och Marta förening har träff i prästgården måndagen 15:e klockan 18 med lotteri med plantor och handarbetar då. Kommer med. Och hemgården, pensionärshemmet Hemgården har ledig bostad, en rum och litet kök. Kontakta disponent Cederholm via kontaktuppgifterna efter sändningen i bildslingan. Sen vill vi påminna om att Sunnon TV gärna tar emot respons för sändningar och program. Och vi lottar ut ett kaffepaket. Vi börjar direkt sändning bland alla som har svarat. Från senaste sändning så har vi fått en feedback så den ska ha fått ett kaffepaket. Men tyvärr finns det inga kontaktuppgifter med. Så vi dricker kaffe själv den här gången. Det var allt för sändningen den här söndagen den 7:e. Då vi samtidigt också får gratulera Finlands Röda Kors som grundades 1877. Så Röda Korset i Finland fyller 146 år idag. Och kommer ihåg att 1960 så var det U2-krisen, U2-krisen. Och nu är det alltså inte bandet utan det var förstås flygplanet U2 med Gary Powers som blev nedskjuten. Och det brakade löst just den 7:e. Så mycket från den här sändningen. Repris på den här sändningen sänds måndagen den 8:e och tittar du på reprisen just nu. Så nästa söndag 14:e blir det arkivsändning och sen vårens sista direktsändning 21:e. Välkommen med då igen. Ikväll har vi haft i soffan Tine Sylvest med Anton prata om konserten 24:e. Vi har haft Marit Nilsson Värg från områdeskommittén med Sven Olof i soffan och Petter Lingonblad nu här senast från Sunnon Villaägarsförening.
Susanna och Stig har varit bakom kamerorna. Björnen mixar ihop ljudet så att vi hörs. Mikael bossar över hela sändningen. Och jag heter Rune. Ha en trevlig kväll. With me, you raise me up so I can stand on mountains. You raise